Och det var den som gjorde att konstnären började måla på ett helt nytt sätt. Och tittar man på de här penseldragen, om man följer dem här så ser man att det är riktigt, ja, det ser färgkladdigt ut. Men varför gjorde de så här? Ja, att avbilda någonting exakt som det såg ut, det tyckte konstnärerna nu att det kunde kameran göra. Konstnärerna istället, de skulle måla av saker som de kändes när man tittade på, vilket intryck man fick. Här kanske en konstnär fick intrycket av att fågeln satt där och tänkte på de andra fåglarna som var ute och flög. Eller en annan konstnär som tittade på samma fågel och samma bur kanske fick en känsla av att fågeln ville flyga iväg upp mot solen. Ja, olika intryck, men det är samma fågel. Och här har man då också målat ett intryck, mer hur det kändes än hur det på riktigt såg ut. Och det här sättet att måla på kallas för impressionism, kommer av det franska ordet impression som betyder intryck. Många tyckte att det var slarvigt och kladdigt, men konstnärerna, de stod på sig och målade tills det blev modernt att måla impressionistiskt. Mm. Och nu ska ni få se på ett annat mode. Pointillism. Pointillism kommer av det franska ordet point som betyder punkt. Ja, det var några konstnärer som kom på att man kunde måla med bara punkter. Man duttade dit punkter, man blandade alltså inte färgen utan duttade dit olika färger av punkter. Och man backar ut från tavlan. Mm, då ser man att det är en gubbe. Pointillism. Och här på Moderna museet så kan man se ett annat sätt att måla på som kallas för kubism. Mm, kubism, det kommer av en sån här liten låda. En sån här kloss kallas också för kub. Och när man började måla på det här sättet, då var det någon som sa, ser bara ut som en massa kuber överallt. Mm. Därför fick det heta kubism. Och tittar man lite noggrannare så ser man att det är faktiskt ett öga. Öga till. En näsa och mun och lite skägg. Och en hel fjol ser man ju faktiskt. Ja, så att det är, trots att det är massor kuber, huller och buller, så ser man att det är en man som spelar på en fjol. Och det kallas för kubism. Konstnärer har också alltid varit intresserade av rörelse. Hur man kan måla en rörelse. Och här har verkligen en konstnär lyckats bra. Här ser man varje del i rörelse. Man känner verkligen att hunden springer och kopplet snurrar runt här. Och Mattes fötter kilar fram och tillbaka. Det här sättet att måla på kallas för futurism. Ja. Och det kommer av det italienska ordet futuro som betyder framtid. Ja, konstnärerna som målade på det här sättet tyckte att de målade på framtidssättet. Mm. Futurism. Sen finns det också konstnärer som bara vill berätta och måla med färger. Och det ska vi kolla på nu. Ja, här är det bara färg. Men ändå så ser vi att det är då en båt och en solnedgång. Jag har seglat, så jag vet hur det känns när man kommer på kvällen glidande in i solnedgången och man är solbränd på näsan och det prasslar i seglen. Ja, till den här tavlan fick jag en egen historia. Nu ska vi titta på en tavla där konstnären berättar sin historia. Ja, och den här tavlan, den har ju konstnären målat så att det har blivit nästan som en hel film. Ja, en film igen här. Och här handlar det om svartsjuka. Ja, för att hon är kär i honom, men han är kär i någon annan. Och det är så hemskt att hon blir så arg så hon skjuter honom, pang. Och blodet rinner, hemska saker det här. Alltså det fina med tavlor är ju då att där kan man liksom måla och berätta hur det känns när man blir så här ledsen som hon blir. Ja, fast man aldrig skulle göra något sånt där i verkligheten. Vad finns det mer här? Just det,
Här finns det choklad som rinner ut på golvet. Och choklad, det står för kärlek. Och den rinner ut här. Och här finns det då hundar. Hundar står för trofasthet. Och här är hundarna väldigt, väldigt ledsna. Ja, om man blir nyfiken på någon tavla så finns det alltid på museer någon person som jobbar där som man kan fråga om tavlorna. Och det finns nästan alltid någon spännande berättelse att berätta. Ja, och jag kan berätta att det finns konstnärer som bara vill måla en ruta i en ruta. Och det ska bara vara en ruta i en ruta. Och sen finns det konstnärer som vill måla så enkelt så att var och en som tittar på tavlan kan få en egen upplevelse. När jag tittade på den här tavlan då tänkte jag, jaha, en ruta är en ruta. Men så stannade jag kvar och tittade lite längre. Och då blev det ett sommarminne. Jag är inne i en stuga och dörren är öppen. Och solen lyser så starkt där ute så att det blir alldeles vitt. Och då blir alldeles svart inne i stugan. Ja, det var min alldeles egna upplevelse av den här tavlan. Ja, nu har jag visat några få tavlor av alla de tavlor som finns. Och med det hoppas jag att det blir lite mer spännande nästa gång ni tittar på en tavla. Hej då!